Vi ska göra upp skottbana. Vi börjar nu etapp 4 sig mot Hässleholm. Börja med naturstig till ackompanjemang och fågelkrav. En härlig natur. Och det är väldigt lättsprunget här. De första kilometerna. Och etapp 4 så styr upp Hässleholm. Nu gäller det att bryta myggmedel på benen. När man har tagit av så tajt. Det får bli lite myggmedel överallt nu. Jag rekommenderar att vandra runt Finnesjön. Det är bra, det är fint. Och nu ska jag på Alsumpsskogen med en massa spångar. Den längsta är visst 1,3 km. Härligt att springa. Svikta. Det är som dubbelbomull för mina kläder. Wow, säger jag. Oh, jag får vara med lite på flygning också. På språng. Nej, på språng. I Alsumpsskogen. Ja, det är så långt så man måste ha rastplats här. Men nu lämnar vi Alslingan. Alsumpsskogen. Och nu ser jag Finjasjön från andra hållet. Och på andra sidan högt där uppe har jag varit idag. Trädhuset ligger. Gå in i skuggan och in på Hässleholms motionsspår. Det är ute vid Finjasjön igen. Nu kommer jag springa en liten bit längs med den. Nu jag vika av in mot Hässleholm. Och från Finjasjön till ett hav av lupiner är steget inte långt. Är de inte vackra så säg. Det är fantastiskt vackra. Jag springer nu. Det är 4 km kvar, 4,5 till centralstationen på en cykelväg. Och jag närmar mig Sjöröskiosken där jag ska köpa Coca-Cola. 2 Coca-Cola, en ut och en med på tåget. Det gjorde gott att få sig en Coca-Cola kanske. En jävla snabba kolhydrater som ger en garanterat en kick, alltså. En jävla lätt att springa, det ska jag säga. Gå in genom en port av nästan överblommade rhododendron. In. Jag släpp på Hässleholmsgården. Och här har vi vindskyddet i Hässleholmsgården. Lillsjödal, 23 km. Åsjö, 34. Men jag ska till station. Så här ser det ut, vindskyddet.
Och då har vi Hässleholms centralstation på höger sida. Och här är den här etappen, 4C slut. Skyrup, Hässleholm.